Då ska vi prata om relativitet och längdkontraktion. Vad innebär det då? Jo, precis som med tid så kan även längd uppfattas olika av olika observatörer. Och vi ska ta ett exempel på det. Myoner är en typ av partikel som har en halveringstid på 2,2 mikrosekunder. Det innebär att om det exempelvis finns 100 myoner så finns det efter 2,2 mikrosekunder hälften kvar, så 50 stycken. Det är det man menar med halveringstid. Och myoner, de skapas 10 km upp i atmosfären. Så då är frågan, hur långt kan en myon hinna på 2,2 mikrosekunder om dess hastighet är 0,98 c, det vill säga 98% av ljusets hastighet? Ja, det kan vi faktiskt bestämma. Eftersom sträckan som den far är då dess hastighet 0,98 multiplicerat med ljusets hastighet. Och så tar vi det multiplicerat med tiden. 2,2 mikrosekunder. Ja, det kan vi räkna ut. 0,98 multiplicerat med ljusets hastighet som säger 3 gånger 10 upphöjt till 8 meter per sekund. Det multiplicerar med 2,2 mikrosekunder. Det vill säga 2,2 upphöjt till 10 upphöjt till minus 6 sekunder. Och räknar vi ut det här så blir det ungefär 650 meter. Det innebär att de hinner alltså 650 meter på 2,2 mikrosekunder. Men det är så att halveringstiden, det är ju vad, det är myonernas egen tid. Det vill säga den tid de mäter upp. Så myonernas egen tid, T0, det säger vi är 2,2 mikrosekunder. Men en observatör på jorden mäter den samma tid. Nej, det gör det ju inte det, eftersom vi har en hastighet som är nära ljuset. Så då kan vi ta fram att observatören på jorden, vilken hastighet mäter den då? Jo, dess hastighet, vilken tid mäter den om hastigheten är nära ljuset? Hastighet. Jo, tiden är då myonernas egen tid T0 genom 1 minus vilken hastigheten har i kvadrat genom ljusets hastighet i kvadrat. Och så tar vi roten nu. Och då får vi sätta in de här värdena. Då har vi då myonernas egen tid, 2,2 mikrosekunder. Och så får vi sätta in hastigheten som är 0,98 c här. 0,1 minus 0,98 i kvadrat. Och ska ta roten nu. Och gör vi det så får vi att det blir ungefär 11 mikrosekunder. Så enligt en observatör på jorden så tar det då 11 mikrosekunder för myonen. Hur lång sträcka tycker då en observatör på jorden att myonen har farit? Ja, det kan vi ta reda på. Eftersom vi tar fortfarande sträckan är då hastigheten 0,98 multiplicerat med ljusets hastighet. I det här fallet multiplicerat med tiden som är 11 mikrosekunder. Och räkna ut det här så kommer vi få att det blir ungefär 3250 meter. Så det innebär alltså att enligt myonen har det tagit 2,2 mikrosekunder att färdas 3250 meter. Eftersom det här är den sträcka som observatören på jorden har mätt upp. Så det verkar ju vara här att man kan ha olika uppfattningar om tid och även olika uppfattningar om längd. Så nu ska vi ta och försöka ta reda på vad det är egentligen vi har kommit fram till. För det första, om vi kollar jordens referenssystem, då säger den att myonerna har ju då farit ett avstånd, så vi kallar L0, av 3000 250 meter.
En observatör anser att de har ju varit en så lång sträcka. Men hur är det då med myonernas referenssystem? Hur lång sträcka anser de att de har farit? Ja, det behöver inte vara samma sträcka. Utan den sträcka de har farit, det får man då genom att man tar den här sträckan dividerat med gammafaktorn. Det vill säga vi får L0 multiplicerat med 1 minus V i kvadrat genom C i kvadrat. Och då kan vi ju räkna ut det här i sådana fall. För L0, det vet du vad det är, 3250 meter. Multiplicerat med, ja, gammafaktorn, och då är vi intresserade vilken hastighet myonen hade. Det var ju 98% av ljusets hastighet. Och sätter vi in det på 1 minus 0,98 i kvadrat. Och ska vi ta roten ur det, så får vi antalet meter. Och räknar vi ut det, så får vi ungefär 650 meter. Så att myonerna anser att de har färdats 650 meter. Medan en observatör på jorden anser att de har färdats 3250 meter. Så enligt myonerna så har det blivit då en längdkontraktion. Det vill säga längden har förkortats enligt myonerna i jämförelse med vad en observatör på jorden anser. Så då har vi längdkontraktion. Och det är i sådana fall att längden L är lika med L0 genom gammafaktorn. Där vi här har gammafaktorn. Och L0 är då föremålets vilolängd. Och vad menar vi med det? Jo, den som befinner sig i vila relativt ett föremål mäter det största möjliga värdet på föremålet. Så man befinner sig i vila relativt ett föremål, då mäter man det största möjliga värdet. Det vill säga föremålets vilolängd. Vi ska nu ta ett exempel på längdkontraktion. Det ser ut på följande sätt. Ett rymdskepp som befinner sig i vila i förhållande till en observatör är 100 meter långt. Det vill säga vad rymdskeppet är enligt observatören om man befinner sig i vila. Vilken längd anser observatören att rymdskeppet har om det passerar med hastigheten 0,95 c? Det vill säga 95% av ljusets hastighet. Ja, för att få fram det så måste du ta fram längdkontraktionen. Och då är att L är lika med föremålets vilolängd genom gammafaktorn. Vilket vi får att vi har L0 multiplicerat med 1 minus V kvadrat genom C kvadrat. Och roter du det. Vad är då föremålets vilolängd? Jo, det är angivet här att när föremålet befinner sig i vila i form av observatören är det 100 meter. Det är alltså 100 meter. Och sen måste vi veta vilken hastighet det har. Och det är 95% av ljusets hastighet. Det är det vi behöver veta. Nu kan vi beräkna hur långt rymdskeppet är enligt observatören. Och då har vi L0, 100 meter. Multiplicerat med 1 minus. Och så sätter vi in hastigheten här. Då kommer vi få 0,95 i kvadrat. Ta roten ur. Kommer få det i meter. Och räknar vi ut det så får vi det till ungefär 31 meter. Så vårt svar är att observatören anser att föremålet, i det här fallet rymdskeppet, har en längd av 31 meter om det passerar med 95% av ljusets hastighet. Och det var 100 meter i vilolängd.